till plugg efter plugget online. Den här gången gäller det algebra och jag tänkte vi skulle titta på hur man förenklar ganska enkla uttryck som består av potenser. Då skulle det kunna se ut så här, som de här två uppgifterna. Att vi har en division med potenser och så har vi två potenser gånger varann. Och ska man förenkla de här då så gäller det precis samma potenslagar som gäller om vi skulle ha siffror här istället för bokstäver. Och då finns ju den lagen om man delar två potenser med varann. Så blir det ju så här att man tar då x:et och så tar man den lilla exponenten minus den exponenten. Alltså 3 minus 2. Och det blir då x upphöjt till 1. Vilket är samma sak som x. Så, ganska enkelt. Om det är två potenser gånger varann så säger potenslagarna det att då ska jag ju ta de här små exponenterna och addera dem med varann, alltså plussa dem med varann. Så då blir det ju så här, 3 plus 5. Och det blir lika med att y upphöjt till 8. Sen är det klart.